Elever på Järby skola i Vasa tycker alla att Kristas låt är bra och de har inga svårigheter med att sätta fingret på varför den är så bra. Den har mycket som show och sådär. Den är som inte tråkig att det bara är någonting som bara står och sjunger. Den är som svingig och som, det finns som också show i den och den är som pigg och glad på något vis. Den har mycket energi. Den är rolig och jag tycker den har bra tema och man blir glad av att höra den. Den är nog bra, den har mycket potential och den har en stor chans till vinn. Den har mycket sväng. Den är så bra. När Krista besökte Kaskö tidigare igår trodde hon på sina chanser att vinna Eurovisionsschlagerfestivalen. Ja, men jag känner lite sådär att varför inte? Vi har ju lika stor förutsättning som alla andra. Och tror ni att Krista kommer att vinna? Ja, jag tycker att det är ganska stor chans till det. Jag tror nog hon vinner. Hon kommer nog, tror jag, med mindre än 10 i alla fall. Alltså, jag tror hon kommer till final, men jag är inte säker om hon kommer vinna precis.